kanske, så kan du prata om din på vernissagekortet. Ja. Ja. Det här är en målning som heter Halsband 1. För det är en serie av målningar. Och när jag har en titel på målningarna så kommer den alltid efter att målningen är klar, kan man säga. Jag vet inte vad det ska bli när jag börjar. Men jag har hållit på väldigt mycket med att teckna på de här fyrkantiga målningarna. Och så blev jag lite trött på det, så att då började jag liksom försöka göra någonting som mer handlade om ytor eller som lappar, tänkte jag i början. Att det var som tyglappar lite grann. Och sen är det ju liksom som någon slags ring här nu, tänker jag. Och det är väl därför som den fick heta Halsband. Det har förändrats lite grann målerit den här sista året, att det är väldigt ganska många lager för att färgen är väldigt tunn, och jag använder akrylfärg, men jag använder också pigment och någon slags binder till det här pigmentet, så att det är nästan som att laga mat. Jag har ett stort bord och så står jag och rör i massa olika små koppar så här. Och sen så är det väldigt precis liksom och exakt så där hur jag lägger på färgen och också hur färgen förstås rör sig över ytan. Att jag är intresserad av, jag är väl intresserad av närvaro i uttrycket, skulle jag säga. Ja, det kan jag säga om den bilden. Ja, det finns ju en annan, alltså jag har gjort, innan så gjorde jag en lång serie som heter Kast med liten boll, och de målningarna har jag inte här med, och de har inte så många kvar heller, men där när det är en rund cirkel, då rör ju den sig liksom mer så här ut och in ur bilden, så att säga. Den här pulserar ju liksom så här mer. Men när man får den där formen som en oval, då rör den sig ju liksom, då får den ju en riktning över ytan. Så att det här blir ju som någon slags ägg. Och det är klart att det har att göra med, man kan tänka sig allt möjligt liksom symboliskt med det där. Det finns inte för mig när jag hittar på det, men jag kan ju se det efteråt att det är ett ägg. Men det är liksom inga ägg för mig, alltså jag har inte målat ägg eller pärl eller vad man nu kan tänka sig, men varför det blir som det blir, det är liksom man gör någonting så länge det är meningsfullt för en. Och det är som en undersökning, tänker jag, när man håller på och målar. Och det har ju, tänker jag, mycket med att göra med liksom kvinnlig, någon slags kvinnlig erfarenhet kanske av rumslighet. Eventuellt skulle man kunna tänka sig, om man nu vill liksom tolka det så där i efterhand, eller att man har haft en farmor som höll på mycket med tyglappar, eller jag vet inte faktiskt riktigt varför det blir som det blir. Det blir bara som det blir.